Du lyssnar på Det brinner. Det här är en miniserie om branden i Göteborg 1998 där 63 ungdomar miste livet och många skadades. Jag heter Caroline Barnelius-Kronsjö. Och jag heter Mattias Delin. Det här är del 2 om branden som inträffade den 29 oktober 1998. I del 1 besökte vi lokalen och träffade Rosbe Aslanian som var där när det brann och överlevde branden. Då hade vi med oss en kamera också. Och vi gjorde en videopod, så ni kan se lokalen och följa med oss när han visar och berättar i del 1. Efter branden vid Backaplan startade Statens haverikommission en utredning om det som hänt. Men det startades också en annan utredning, en polisutredning där Höyker Ingersson vid dåvarande SP som idag heter RISE anlitades som expert. Vi har idag med oss Höyker som ska berätta om det utredningsarbetet. Välkommen Höyker. Tack. Vem är du? Jag är forskare på RISE som det heter numera. Jag har som sagt varit på SP sedan 88, så det är en ganska lång tid. När branden inträffade i Göteborg så hade jag varit forskare i ett antal år. Men samtidigt så hade jag disputerat och i det arbetet använde jag rätt mycket modellförsök och sånt som kom till stor nytta i de här försöken. Men som sagt, jag är forskare på RISE men jag är även adjungerad professor vid Lunds tekniska högskola. Jag har varit det sedan 2012 så jag utbildar nya brandingenjörer i brand i lager och brand i tunnlar. Sen har jag lite handledarfunktion för doktorander och så vidare. Däribland brandforsksdoktorander. Just det. När man jobbar så mycket med brand som du har gjort, har du själv haft någon brand? Ja, tyvärr har jag haft det. Det var så att en medlem i min familj fick för sig att göra popcorn i en sån här stekgryta. Och höll på att värma upp oljan när medlemmen fick ett samtal och gick därifrån. Och så plötsligt så hör jag bara, Höyker, det brinner! Och jag fick springa ut ifrån mitt rum och då ser jag in i köket att det som har kommit till jobbet. Det var liksom tvåsumslager där, rökgasskikt som... Och jag sprang fram till spisen och insåg att oj, det har tagit sig i fläkten som var igång. Och nej. Vad gör jag? Jo, jag måste hämta min pulversläckare och vara på väg och ta mig därifrån. När medlemmen i familjen, som är min fru, sa, men Höyker, du måste lägga på locket. Ja, oj, det glömde jag. Så jag sprang tillbaka med locket på. Sen hämtade jag min pulversläckare och tack vare mina insatser på jobbet så lyckades jag släcka det här. Väldigt enkelt och bra. Men självklart det blev lite skador efteråt. Ny fläkt och sanering av köket på grund av pulvret jag släppt ut. Så det var rätt nära där. Man blir lite chockad faktiskt även om man har jobbat med brand i så många år. Men jag skyller mest på mig själv. Jag var mest arg att jag inte kom på det här med locket. Att min fru var tvungen att berätta det för mig. Så glöm aldrig, först på med locket, inget vatten, sen hämta pulversläckaren. Just det, ja. Det är nog inte många som skulle säga att det brann i mitt kök, det var som att komma till jobbet. Det var det faktiskt, jag kommer ihåg det här. Oj, herregud. Och så hade brandlarmet också startat och hunden försvann. Bara så där, tjuff. Men det var faktiskt, jag har en bilden fast i mig det här att... Det var faktiskt så pass mycket rök som bildades att det blev två som scenario i mitt kök. Men jag slapp ringa räddningskåren tack vare att vi fick det under kontroll. Och vi kan ju passa på att förklara då för lyssnarna här att det vi kallar för tvåzonsbildning i brandvärlden det är alltså när röken är så varm så den samlas i stabilt i ett övre skikt och i nedre lagret och i rummet så är det fortfarande frisk luft. Precis. Ja, du, efter branden här, då fick du uppdrag av polisen att ta reda på vad som hade hänt, hjälpa dem med det. Vad var det de behövde veta? Det var så att branden inträffade i slutet av oktober 98.
Vi var i kontakt med dem kanske några veckor efter. Och det var min chef på den tiden, professor Ulf Wikström, som var i direkt kontakt med dem. Sen hade vi en forskningschef, Bror Persson, som även var med. Jag kom in lite senare när det var liksom mer dags att gå till konkreta handlingar. Och då behövde de ta reda på var kan branden ha startat. Det visste man liksom att det var i trapphuset, men var i trapphuset? Sen ungefär när kan det ha börjat brinna? Inte nödvändigtvis liksom, vad var det som startade den, men när ungefär, för att det hade väldigt stor betydelse för dem att veta det. Mm. Hur gjorde ni då? Jo, vi diskuterade väldigt mycket fram och tillbaks, både med tekniska roteln på Västra Götalandspolisen som vi hade kontakt med, och då var det nästan det självklara att vi fick rekonstruera själva trapphuset i full skala. Men samtidigt så insåg man, och det är lite tack vare den forskning jag hade gjort kring stellasbränder och sånt. Jag hade jobbat mycket med modellskala. Varför inte börja med en modellskala, och lämpligtvis då en fjärdedel, och föreslår det till Ulf då, nej, men är det inte bättre att göra det först och sen gör man en fullskala? Och han gick med på det och tyckte det var bra, och vi framförde det till polisen. Och jag tror inte att de riktigt förstod, men de litade på oss. Och det visade sig sen efter att vi hade gjort alla försöken att det var faktiskt en metod som man lärde sig väldigt mycket av. Vi kunde göra uppemot 23 försök i det skedet. Hade vi gjort en fullskalig test så hade så att säga, pengarna gått väldigt mycket åt att bygga upp det här. Vi kanske inte hade kunnat gjort mer än 4-5 försök. Så det vi var ute efter, det var att få alla varianter i olika scenarier. Var och hur öppnades fönstren och vilka dörrar kan ha varit öppna till det här trapphuset? När öppnades dörren in till trapphuset från festlokalen och så vidare. Så vi försökte gaffla in ungefär hur det skulle se ut och fick en väldigt bra bild över det efter de här inledande försöken. Och de gjordes i våren 99, så det var några månader efter själva branden. Men vi var väldigt bundna av all sekretess. Vi fick inte berätta någonting för någon, och det var väldigt åklagare var också som chef över själva utredningen, poliserna. Jag hade väldigt bra kontakt med dem, och de fick förtroende för det vi höll på med. Och det var inte bara själva så att säga, modellförsöken, rekonstruktionen och branden i trapphuset, utan vi gjorde också även antändningsförsök på de stolar man misstänkte att hade funnits på det mellanplanet eller vilplanet där branden hade startat. Men vi gjorde också försök på andra saker, antändningsförsök på stolar, på armatur. För man hade även diskussion kring det med, var det något elektriskt fel? Var det en film som hade så att säga startat det? Så vi försökte utesluta det mesta redan ganska tidigt. Men tack vare de här inledande modellförsöken så fick vi väldigt bra känsla för branddynamiken i det hela. En undran där, när du sa att modellen var en fjärdedel av verklig storlek, för att ge lyssnaren en uppfattning, takhöjden, hur hög blev den till exempel när det är en fjärdedel? Minns du det? Ja, det var alltså ungefär 2 meter, för med trapphuset var självt ungefär 8 meter högt från det var så att det var en lång kulvert in till trapphuset på nedre våningen. Sen kommer den här trappan i 2 delar. Första steget går upp till vilplanet, alltså mellanplanet. Sen går det vidare upp till festlokalen. Men takhöjden var ungefär 7-8 meter för själva trapphuset. Så det var ganska högt, och så delar man med 4 på det. Så vi var någonstans runt 2 meter. Och det var drygt 1 meter brett.
Men sen är det så när man jobbar med sån skalmodell, det är inte bara att skala allting enligt geometrisk skala, alltså fyra då, utan man behöver skala brandeffekter, man behöver skala tider, man skala temperaturer. Alla har olika, så att säga, egenskaper i, eller samband. Det var det vi har utnyttjat då. Hur skalar man tid? Man skalar tid. Roten av längdskalan, det vill säga två gånger. Det innebär att tog det 5 minuter i våran modellskala, så tar det 10 minuter i fullskala. Och det här, alltså det var otroligt hur bra det stämde med vittnesmål. Och även, det var så att det gjordes beräkningar också. Det var en del av vårat uppdrag också, inte bara modellförsök. Det var även att göra simuleringar med såna här CFD, alltså numeriska modeller, avancerade sådana. Lunds tekniska högskola gjorde också en motsvarande sån. Och då kunde man utnyttja den här möjligheten att ta från modellskala och även upp till fullskalan. Och det var en del av haverikommissionens arbete med Göran Holmste som ledde det arbetet. Där de gjorde, de tog våra försök och sen så att säga, omvandlade det till fullskala då. Alltså modellskaleförsök har vissa begränsningar. Det är inte så att man får svar på allt, men det stämde rätt bra faktiskt ändå i slutändan. Gjorde ni några fullskaleförsök? Det var hela tiden i planen. Men sen var det under en period där på våren när vi hade gjort den här första fasen med bara trapphuset, så började man, och vi kunde ge svar på ganska nära var det började. Det var på vilplanet, det såg vi väldigt tydligt. Och även vilken tid, att det måste ha varit 10 minuter, högst 20 minuter innan de började öppna dörren till trapphuset från festlokalen. Och då vi hade gett svar på det, då kom det här. Ja, men nu ska vi gå över till att göra fullskaligt test av trapphuset. Men samtidigt så insåg man, var det inte bättre att fortsätta med 1-4 skala och ta hela lokalen, inklusive trapphuset? Och då bestämde vi oss tillsammans med polisen, jo, vi gör det istället och satsar på det. Sen gör vi en utvärdering om det behövs ett fullskaletest, men det behövdes aldrig. Man ansåg sig få tillräckligt med svar. Och efterhand har det visat sig att vi fick svar som kunde vara till nytta för både polisen som använde det här med, vet du, att det här med tiden var väldigt viktigt. Det fick vi aldrig berätta för någon. Alltså de här 10-20 minuterna innan, det var väldigt hög sekretess på det. Jag fick aldrig berätta det för haverikommissionen eller Göran. Det var kanske det allra viktigaste, för att då kunde de fokusera sina spaningsarbete kring det som hände precis där innan. Istället för att, hade det tagit flera timmar det här, eller var det så att säga icke anlagt? Hur kunde det ha startat då? Så. Men vi uttalade oss aldrig om det här. Jo, det var anlagt 10 minuter innan eller något sånt. Utan vi sa bara att det måste ha börjat här på grund av att dörren till kulverten måste ha stått öppen. Det måste ha varit så att hade det startat längst ner i trapphuset, då hade det inte kunnat bli så. Hade det startat högst upp i trapphuset, då hade det aldrig kunnat utvecklas som det gjorde. Det var bara exakt där det startade som kunde ge den här brandutvecklingen, och det stämde faktiskt. Så själva samarbetet med haverikommissionen, det var väldigt början så ville vi samarbeta självklart. Men det var hela tiden att man var rädd om vissa saker i det här. Det var så att till slut så var bad haverikommissionen om att få data från de här försöken så de kan börja sin utredning också. Att vi hade liksom samstämmiga uppgifter. Och det innebar att de ville att jag skulle komma till Stockholm och vittna inför haverikommissionen. Och det fick jag, men då fick jag ta med mig en kommissarie från tekniska roteln för att kunna göra det. Så de ville hålla koll, och det förstår jag dem. Det var viktigt att det inte läckte ut någonting, utan det skulle vara kontrollera informationsflödet.
Vi var också väldigt utsatta för massmedia, alltså ge lite mer information så de visste att SP höll på med det här. Men vi höll tätt. Mm. Kom ni fram till att det var en anlagd brand eller kunde ni bara säga var branden hade startat? Som jag sa innan, det var aldrig vår uppgift egentligen. Men vi diskuterade det med elektrisk brand och en lysarmatur kunde den ha ramlat ner på stolarna för att det var staplade stolar, ungefär 50 styck på vilplan som man misstänkte att det hade börjat. Så vi gjorde väldigt mycket försök med såna här staplade stolar. Det var trästolar med PVC och skum dyna och vi kom fram till att en cigarett kunde inte så att säga starta det. Det fick vara något som liknade en liten träribbstapel. Det kunde vara en gasbrännare. Det krävdes rätt stora tändceller. Det var den enda informationen vi gav. Sen fick de dra sina slutsatser. Men som jag har förstått så var det viktigast för dem. Det var det här med tidsaspekten. Alltså, när folk börjar se röken komma in genom dörren i festlokalen. De började känna av lukten. Hur långt innan måste det ha startat? Det var vi väldigt säkra på. Varför var det viktigt för polisen? För att då kunde de gaffla in tider. Var ska vi söka efter folk? Följa upp, spana och så vidare. Som jag har förstått. Och ja. Nej, det var väldigt mycket fram och tillbaks. Det var en väldigt speciell upplevelse det här att sitta på en information som vi förstod det här ska man inte visa för andra. Men samtidigt så var det väldigt, när vi kunde börja presentera det här sen efter rättegången och sånt. Och vi hade ett bra samarbete med haverikommissionen hela tiden och Göran Holmsted som var deras brandtekniska expert från Lunds tekniska högskola. Bara tidsmässigt här, kommer polisutredningen och rättegången att genomföras innan haverikommissionen slutredovisar? Eller i vilken ordning kommer utredningarna här? Vi håller på våren 99. Parallellt håller haverikommissionen på med sin rapport. Det är många involverade i den. Och sen rättegången har jag för mig i början av 2000. Och haverikommissionens rapport kommer ut 2001 har jag för mig. Så haverikommissionen tar ändå del av det material som ni har fått fram innan de slutredovisar? Absolut, och de fick tillgång. Men det var som sagt i samråd med åklagare och polis och det är självklart att det går den vägen. Vi gav ingenting utan att tillfråga dem. Och det är så med alla sådana utredningar att det är viktigt att informationen och att det är någon som kontrollerar flödet. Men efteråt så har jag läst haverikommissionens rapport och den är väldigt heltäckande. Vår del var fokus på brandutvecklingen, trapphuset, diskotekslokalen. Vi kunde visa att den stora bidragande orsaken till den här snabba brandutvecklingen i festlokalen, det var den här linoleummattan. Och på den tiden fanns inte så höga krav på det i samlingslokaler. Jag har för mig att det gjordes någon förändring där, men att det blev sånt kritiskt i det här fallet, det hade med att branden startade en höjd nivå lägre. För att då kom flammorna i full fart väldigt nära golvet och då blev det väldigt lätt antänt golvmaterialet. Och till slut så brann det i hela golvet, i hela lokalen och det var det vi såg sen komma ut genom fönster och sånt. Det var golvmaterialet som brann, inte stolar eller annan inredning. Utan det fanns någon väggpanel, det fanns enstaka stolar kvar. Men för det mesta var det själva golvmaterialet. Så att om vi återvänder till din köksbrand då, där vi pratade om att det övre zonen var varm helt och hållet. Så det som hände här var att trapphuset eller lokalen då, där branden kom dit, var i princip i den övre zonen, hela lokalen. Är det så du menar?
Nej, det, vad jag menade är att den här så kallade brandplymen, istället för hade branden startat på överst i så att säga, trapphuset, då hade du inte fått den här så kallade skorstenseffekten. Alltså du får flammor som kommer i full fart in i lokalen efter ett tag när väl branden har tagit sig. För att vi har en väldigt kraftig skorstenseffekt in i trapphuset på grund av att dörren till kulverten är öppen. Dörren där uppe är öppen, så hade någon stängt någon av de här dörrarna hade det här aldrig hänt. Det hade aldrig utvecklats på det här viset. Men hade branden så att säga, startat i samma höjd som själva lokalen, då hade vi inte fått det här brandutvecklingen. Det var på grund av att man hade placerat stolarna på vilplanet som allt det blev så tragiskt alltihop. Vi kunde se det väldigt tydligt i våra försök. Placerar man branden längst ner, då hade hela kulverten blivit full med rök, men det syntes ingen rök där. Hade vi lagt det överst i trapphuset, då hade det inte utvecklats på samma sätt. Även om dörren hade varit öppen, det hade varit helt annat förlopp. Men bara för att det var på det här mellanplanet, då det var liksom optimalt för att bli fel liksom. Var det några fler såna här olyckliga omständigheter som förvärrade brandförloppet? Att man staplade så högt så många stolar, att de anlade branden där. Varje sån stol gav ungefär 100 kilowatt och det var 50 stolar. Så själva bara branden där, det motsvarar en personbil som brinner, alltså 5 megawatt. När det bara stolarna brinner, så det sen tillkommer det här golvmaterialet när det väl börjar bli fullt utvecklad brand in i festlokalen. Då är vi uppe i 20 megawatt. Alltså det är rätt stora, häftiga bränder som blir av det här. Och den var kraftigt underventilerad, den här branden. Alltså det fanns inte tillräckligt med syre som kom in i trapphuset sen när det var fullt utvecklat. Utan det var det som gjorde att flammorna blev rätt långa och nådde ut långt utanför fönstren och sånt. För då fanns det luft där ute. Du pratade att ni upptäckte att det här golvmaterialet hade stor betydelse och Boverket ändrade ju sina regler efter det här också. Gjorde ni några andra vetenskapliga upptäckter i samband med det här arbetet? Alltså vid den här tiden, det är snart 25 år sedan tror jag. Det är alltså, vi utnyttjade till max den kunskap vi hade, den erfarenhet vi hade. Både av de provningsmetoder vi hade till hands, vi hade våra modelltekniker, vi hade utnyttjat det. Vi hade faktiskt, eftersom det här är en brandforskpodd, så kan jag nämna att flesta av de projekten jag hade gjort innan med modellförsök var brandforskfinansierade projekt. Och sen hade vi det med simuleringarna och det var också ett program som vår kollega Heimo Tovonen använde, SOFI, som är också brandforskfinansierat. Så om du inte visste det innan så är det att det finns lite kopplingar till den forskning som gjordes innan. Och efteråt har vi så att säga, utvecklat tekniken och blivit bättre och kanske mest inom tunnelverksamheten. Men vi det kanske som är... Det man lärde sig väldigt tydligt, det var det här med inertering av brand. Alltså vi pratar om underventilerad brand. Men i princip så var det så att som branden startade när dörren var stängt, då ansamlas gaserna inne i trapphuset, så sjunker de ända ner till vilplanet. Och då är de fulla med vattenånga och CO2 och så till slut så självslocknar branden. Det är det vi kallar inerterad brand. Men på grund av att någon öppnar dörren så får det ett flöde med syre och då utvecklas branden igen. Det var någonting jag hade aldrig riktigt innan förstått så tydligt som det där. Sen har vi självklart lärt oss mycket om modellering, flamspridning. I de här modellförsöken med hela lokalen inblandade så gjorde vi aldrig försöken så att man fick en fullständig så att säga, spridning av branden utan det var bara i början av lokalen där det spred sig till själva golvmaterialet. Men Lunds tekniska högskola gjorde då simuleringar i full skala som kunde visa verkligen vad som hade hänt sen. Och allt
de beskrivningarna som finns kring det här stämmer väldigt bra med vad som hände. Men allt det här är en utmaning i sig och det har förfinats med åren. Men det kanske man lär sig också, det är det här hur man ställer krav på lokaler. Det här att en brand i sidoutrymme, ofta så tittar vi på brand i en lokal och så ställer man brandkrav på vägg- och takmaterial men aldrig på golvmaterialet. För att den här händelsen förutsåg man inte att det kunde en halv nivå längre ner kunna ha sån otrolig, vad heter det, att det blev så hög kraftig strålning. Det här förekommer inte i vanliga rumsbränder. Så det var nog det som var lite nytt också för oss. Mm. Hur var det att jobba med en så tragisk olycka? Jag minns, jag besökte lokalerna några veckor efter att det hade hänt. Och vi fick se bilder hos polisen och ätsa sig fast det här ifrån framför utrymningsvägen N3, alla de här sakerna som blev lämnade kvar. Det var lite. Sen fick vi tillgång till alla vittnesförhör om för att kunna överensstämma med våra försök och planera våra försök. Och det var hemskt att läsa allt det där. Jag blev väldigt berörd av det, det kommer jag ihåg. Och fortfarande när det diskuteras så är det här en brandkatastrof som är otroligt, ja, det är väldigt olyckliga omständigheter kring det. Det är många, om det här inte hade hänt så hade det här aldrig inträffat i den här branden, tyvärr. Mm. Så småningom blev det ju rättegångar och de åtalade berättade om vad de hade gjort och så. Lyssnade du på det? Kände du igen det de berättade? Ja, jag fegade ur det för att det var så att åklagaren, han frågade mig om jag ville vittna. Och jag tänkte, nej, jag vill att min chef vittnar. Så jag bad Ulf Wikström som var professor då och allt, att nej, det är nog bättre att du gör det, du kan det här också. Och han gjorde det och jag var faktiskt med på rättegången. Jag fick se dem här och lyssna på det här. Och då var Thomas Boström, han var advokat för målsägande. Han var målsägande biträde. Och sen har vi Leif Silberski var där. Så det var tufft för Ulf en period där. Men han klarade sig galant. Och själva så att säga, det finns en hovrättsdom och det finns en, jag tror inte att det gick sen vidare till högsta domstolen utan det, och de fick ett, jag tror att hovrätten den bekräftade tingsrättens dom. Mm. Men det som de åtalade och sen dömda, det de berättade, stämde det med de försöken ni hade gjort? Matchade? Det stämde väldigt bra. Det enda som är oklart fortfarande, jag tror, det är, använder de lite brännbar vätska eller använder de knyckla ihop papper. Men båda de hade kunnat starta branden. Vi vet egentligen inte riktigt vilket det var, men det hade startat där vi hade sagt och ungefär vid den tidpunkten vi hade sagt. Mm. Ja, men jätteintressant att höra om. Och tack och lov är det väl inte så ofta vi använder brandvetenskap i såna här syften, men det är väldigt bra att kunna göra det. Nej, det kom till väldigt stor nytta, som sagt, de metoder vi hade provat innan och att vi inte gjorde direkt fullskalig försök, då hade vi aldrig kunnat fått svaren på samma sätt vi fick. Vi gjorde totalt 37 försök. Hade vi haft fullskala hade det tagit kanske 4-5 försök för de pengarna. Har ni börjat i fel ände då? Du sa att ni förmodligen inte hade hittat svaret om ni hade gjort det i full skala. Ja, nej, jag vet inte. Nej, jag vet bara att vi hade inte varit så säkra på våra svar som vi var på grund av att vi trodde på metoden och tekniken. Och att vi var ganska säkra på att det var så att branden hade startat där och ungefär vid den tiden. Sen visste vi naturligtvis inte hur. Det var det som var den öppna frågan.
Och sen fick vi också svar på det här, varför det blev så snabb brandutveckling, brandspridning. Vilka tider pratar vi om från det att man öppnar dörren tills att vi har fullt utvecklad brand i lokalen? Från att de öppnar dörren tills det är fullt utvecklad brand, det är ungefär 10 minuter. Det tog, efter att man öppnar dörren, så tog det ungefär 2 minuter att nå fram till entrédörren. Det tog ungefär 2,5 minuter, så var det rökgaslagret som jag hade i köket. Låg på 1,5 meter över golv. Och efter 3 minuter så började det bli såna värden att folk började bli så stor upp i röken. Började bli lite omtumlade. Alltså de började känna av det, och efter 5 minuter så har jag för mig att det var det. Då började det bli kritiskt, att folk började förlora medvetandet och sånt. Så 5 minuter efter att dörren öppnas så började det bli kritiskt för folk. Och sen 10 minuter senare så har det totalt utvecklat brand. Och det som hände, intressant också, det var att när branden blir kraftigare, desto mer luft fick du från entrékorridoren. Alltså du hindrar att branden spreds längre vidare in i lokalen. Utan det gick ut genom fönstren på sidorna, det mesta. Man ser nästan ingen rök i de bilderna som finns på den sidan där entrén ligger. Utan det är bara lågor bland de här 4 fönstren. Och det är golvmaterial som brinner där. Ja, för entrén ligger i ena änden och trapphuset i den andra. I den här avlånga. Ja, entrén är ett trapphus exakt likadant som det så kallade nödutrymningstrapphuset där branden startade. Det var exakt lika storlek på dem. Just det, de ligger i kortsidorna på den här lokalen. Ja, men räddningstjänsten tog sig in där på den sidan som entrén var. Genom ett fönster och genom dörrarna. Så det var en kamp där. Och de anlände, har jag för mig, ungefär 10 minuter, kvart efter att dörren öppnas. Så de kommer mitt upp i när du har en övertänning i princip i hela festlokalen. Mm. Vi blev visade runt av Ross och fick ju se trapphuset också där branden startar. Och han beskrev kvällen där och sin upplevelse av branden. Och den stämmer ju väldigt väl överens, tycker jag, med det du beskriver också. Och han var ju ganska sent ut ur lokalen, blev dragen ut genom dörren. Och det var nog under den lilla förloppet som du beskriver som att det är kritiskt och det är på väg mot en fullt utvecklad brand. För att då var nog räddningstjänsten på plats när de drog ut honom. Ja, det var fruktansvärt hög strålningsnivå precis mot de här som låg i den här korridoren. Men de fick in frisk luft. Men det var det här med strålningen som blev det jobbiga för väldigt många, för att det var så pass mycket brännbart kvar i det här golfmaterialet. Jag vet inte hur det blev efter, eller om haverikommissionen krävde att man skulle förändra byggreglerna, men jag vet, vi pratade om det här, Mattias, att det förändrades, men har det har förändrats igen, det kravet att när det gäller golfmaterial i byggnader. Ja, jag vill minnas att det är på det sättet att man gjorde förändringar efter och höjde kraven, men att de har ändrats tillbaka. Jag vill minnas att det är så. Mm. Så i princip finns inga krav? Ja, du kan ju inte ha riktigt vilket material som helst på golv, men det är ju ganska låga krav på golv. Just som du beskriver, så i den normala rumsbranden så är det ju inte golvet som är involverat i branden först och främst. Det var en av de upptäckterna vi gjorde. Det var som sagt det här att ett sidoutrymme som det brinner i och det är en viss höjdskillnad, så utsätter golvet för ganska hög strålningsnivå. Precis. Höjker, är det någonting sista ord som du vill skicka med till våra lyssnare? Jag kan säga att jag tyckte det här samarbetet med polisen, det var väldigt intressant. De var här och besökte oss, de tittade på försöken och jag beundrar dem för det arbete de gjorde där. Alltså, de var otroligt systematiska och de var väldigt förstående för det vi gjorde. Och de förlitade sig väldigt mycket på det vi gjorde, och det är vi tacksamma för. Det var aldrig någon ifrågasättande
kring metoder och val hos oss. Men samtidigt så förstår man att de var inte hårt press. Man visste väldigt lite väldigt länge. Det tog lång tid innan man kom och hittade de här som gjorde detta. Men det är självklart intressant att se efteråt att det vi gjorde hade en betydelse. Det visade sig att det stämde ganska bra med de medel och metoder vi använde redan då. Och om man ser och tittar på haverikommissionens sammanfattning då tycker jag man får en väldigt bra bild av händelsen. Så de som är intresserade av det här med själva branden för över nästan 25 år sedan så är jag, tror att jag rekommenderar er att ladda ner den rapporten. Våra rapporter finns med där också. Ja. Mm. Stort tack, Höjker. Ja, mycket intressant att höra. Tack så jättemycket. Tack. Om ni som har lyssnat nu vill besöka lokalen så kan ni kontakta föreningen BOA, brandoffrens anhöriga. Och på Göteborgs stadsmuseum så finns det också material ifrån lokalen och branden i ett eget rum. För att besöka minneslokalen så behöver man föranmäla det. Så den står inte öppen hela tiden. Men den är där för allmänheten att besöka. Och är du intresserad av att läsa Haverikommissionens rapport så finns den att ladda ner från deras hemsida. Och om du arrangerar såna här saker och är osäker på hur du ska göra det på ett brandsäkert sätt så kontakta räddningstjänsten i din kommun så kan de ge dig vägledning och goda råd så att en sån här sak inte ska behöva hända igen. Mm. För det här är den värsta brandkatastrof som vi har haft i Sverige i modern tid. Och vi hoppas att vi aldrig ska behöva uppleva något sånt här igen. Du har lyssnat på Det brinner, en podd som vill lära dig mer om brandsäkerhet. Podden produceras av Brandforsk som arbetar för ett brandsäkert och hållbart samhälle byggt på kunskap. Du kan nå oss på brandforsk.se där du kan ställa frågor till oss och komma med förslag på frågor för oss att ta upp här i podden.